Joakim Sjöberg. Ja, Daniel Gren. Och Anders Sandberg. Ja, absolut. Denna morgon tänkte vi spela lite Gun Home. Ja. Va, det ser mystiskt ut. Alltså, så här, någonting med färgskalan pockar på min mysterienerv. Pockar på din... Nej, jag är alldeles förkyld för att... Men vi startar ett nytt spel, tror jag. Vi ska inte, du ska inte, vad är det här? Vi kallar det för ett... Ska vi kalla det ett äventyrsspel, kanske? Okej. Till PC. Äventyr/mysterie. Ja. PC ska vi kunna säga också, men det kanske folk fattar när de säger det där. Ja. Och det här är de kontrollerna som ni såg där alldeles. Oh, en deck tape! Det är de kontrollerna man använder. Det är inte, och Daniel Gren, du ska spela för oss idag. Ja. Mm. Ja, det kan vi göra. Vi låter väl spelprata. Alltså, jag har ingen aning vad det här är. Det, jag tror du vet mer vad jag gör, men vi kör. Fulbright Company. Jag och Anders får sitta och vara spydiga som vanligt. Ja. Jag har faktiskt kollat upp det här. Tyst. So I got my ticket home from Europe. I get back on June 6th, but it's a really late flight because that was the cheapest, so it gets in at midnight. But don't worry, I'll get a shuttle from the airport so you don't have to pick me up. Like, really seriously, you don't have to. Hmm. Okay, so love you. See you soon. Bye. Hmm. Varför, alltså, jag får känsla att någonting jobbigt kommer hända henne. Alltså, typ som att hon kommer få en tandläkartid och sen blir den uppskjuten flera gånger och så måste hon gå och oroa sig jättelänge. Datumen är väldigt viktig i detta spelet. Det är det, absolut. Sättningen, väldigt kortfattat, är att den här flickan kommer hem efter sin resa i Europa. Precis, men ingen är hemma. Och hon måste ta reda på vad är alla? Vad har hänt? Jag älskar att när man reser från USA så är man inte särskilt specifik. Man säger bara I'm going to Europe. Mm. Men inte så mer specifikt än så, utan de liksom behandlar Europe som ett land. Ja, exakt. Fan vad mörkt det är. Och hela spelet består av såna här högupplösta typ bilder och, vad ska man säga, skrivelser. Alltså, föremål, bilder, clues. Alltså man ska, det är en deckare. Ja. Mm. Du ska ta reda på vad är alla liksom. Det är alla. Ja, och men nu, framförallt lilla syran. Nu tror jag vi låter spelet på sig själva. Ja, det får vi göra. Vi får inte prata någonting om det, men vi får försöka komma in nu. Glöm inte din väska, Gren. Jag vet. Lamporna brukar jag sätta på så här. Nu är det lite tråkigt, för nu har jag spelat introt förut, så jag vet lite hur man ska göra här. Mm, precis. Och det som du gör nu, du kan vrida på föremål och manipulera. Äkta Bethesda-motorn där med. Mm. Upp sakerna så där snurrar på. En anka. Åh, julgransbelysning, ta den. Där låg en nyckel där, ja. Precis. Släng bort. Ah, den var billig anka. Duck of Doom. You should know better than to pick up a duck in a dungeon. Här är min inventory. Och det är det jag antar, jag. Aha. Du ser ut som någon Grease. Ja, verkligen spot on. 80-talet all och over. Så har du ALS, nej AMS. Mm. Map. Journal. Kör. Oh, fan vad mörkt det är. Ja. Välkommen hem. Kan vi inte crank up brightnessen på spelet? Åh nej! Varför blinkar lampan sådär? Man kan tända lamporna, tack och lov. Ja, bra. Tända lampor. Mm. Och så tar du den där... Varför står det en sån där drunklåda i entrén? Mm-hmm. Nej, det är våtservetter! Ja. Fast vi ser, nu vet jag vad du använder. Varför är det så stökigt? En vägbeskrivning av något slag. Mm, absolut. Och grejen är att man vet inte vad som är av importance, eller? Nej, precis. Det är vissa saker kan vara helt gibberish. Mm. Och kolla, bara, det där jag inte kolla. Det är skitstökigt. Fan vad irriterad jag blir. Att de är stökigt. Jag minns att du är lite mer prydig av dig. Nej, men... Så jävla stökigt. Varför oskade det samtidigt som jag tog upp den fakturan? Jag har säkert ingen betydelse. Alltså, kommer det här vara ett X-spel eller? För jag vet inte varför, men jag har... Mm.
I'm in a new school. And my big sister being gone for a year doesn't make it any easier. It doesn't feel real. But I'm not gonna let it faze me. I used to tell you everything, and if I can't do it in person, because you're off gallivanting around who knows where, I'll tell it to this journal. Just like I was talking to you. No. Det kan bli såna voiceovers när man hittar vissa key nyckelelement, kan man säga, kanske. Fast det vet man ju inte att det är, eller jag vet inte. Jag misstänker det. Du märker det när du plockar upp det, och ja, om de har lagt ut vissa grejer så... Stephen King i det här nu också. Ja, Stephen King är en trevlig författare. Är det så det ska vara alltså? Mm. I want out alltså. Nej, nu ska vi tända den här lampan. Stephen King är ganska stor. Vi behöver inte ha några... Där, vi kan se att hon var i Amsterdam. Mm. Det var alltså min reseplan, kan man säga. Men typ... Amsterdam. Red Light District. Possible. Mm. Jag hatar det när du spelar såna spelgrejer, för du är så... Vadå? Samt långsam när du spelar såna här spel. Nej, men man måste vara noga. Thrill. Sam. Sam. Nej. Sam, where are you? Really? I need to talk to you. Please be there. Ett till. Nej. Ett till. So I got my ticket home from Europe. Det var det behövde börja. But it's a really late flight because that was the cheapest. Chilla, vi vet inte att något dåligt har hänt. Vi vet bara att vi är ensamma hemma. Det är lite som... Tänk att du är med Kalle Kolken. Mm. Och så ska du sätta upp massa fällor. Haha, Nintendo. Ha. Kolla den där pappan, vilken jävla mördare. Där ser man ju sådär en wife killer. Ja, den uppfattningen jag får utav de ledtrådarna hittills, så tycker jag att det verkar som att det är grannkillen som är mördaren. Om det nu är någon mördare överhuvudtaget, det vet vi inte. Varför skulle du anta det värsta? Nej, jag vet inte. Är det is alltså? Jag gillar de här högupplösta elementen i spelmotorn. Mm. De här liksom riktiga fotorna i spelet. Vilka gjort det här spelet? Stod där i början. Fulbright Company. Så heter det. Jag kommer dock inte ihåg ifall detta är ett Greenlight. Eller ifall detta är ett Kickstarter. Jag tror det är Greenlight-projekt. Emma Watson. Ja, snudd på. Stäng den där. Tyst med dig har jag ju sagt. Nej, en sån där gammal lampa. De är jätteobehagliga. Allting överstruket utom en positiv attityd. God, you are so lucky you finished high school before we moved into this house. So, it's the first day of school, and there I am, introducing myself to the class. And I say that I just moved into the house on Arbor Hill. All of a sudden, every kid in the room turns and just stares like I suddenly transformed into a mutant. I just stood there, wishing pretty hard for a rewind button. Because now maybe nobody knows my name. But they all know who I am. The Psycho House girl. Great. Vet ni vad det här spelet påminner om? Nej. Dear Esther. Ja. Det här är spot on Dear Esther, fast istället för en stor ö och utforska
Så har vi ett hus. Jag säger Call of Cthulhu också. Nej, inga så hemska. Oj, jag ser inte ens vad så är det. Ja, nej, jag kan inte läsa. Det är inte hemskt. Det är bara en väldigt mystisk stämning kring hela situationen. You can do better. Verkar vara JFK någonting. Laserdisk. Nej. Måste hitta. Sorry. Inte en kod där någonstans. Bak på boken kanske? Nej, för lätt. Varför ska det här handla om JFK-mordet? Bioshock Infinite lärde mig att koder är oftast placeras upp till 5 meter från låset. Ja. Som saker The Last of Us. 1963 stod det uppe, det är ett årtal, men det kanske är koden. Kan det vara det? Ska vi prova? Det är då han blev skjuten. Ja. Men andra hållet så. Men. Han kom ju dit eventuellt. Haha, det funkar inte. 1992 då? Papperslappen. Väckla upp den. Precis. Nej. Snurra på den. Det går inte. Fan står det där? Det är överstryket någonting. Ja, nej, men det här är det är någon som skriver en bok om JFK, tror jag. Antagligen pappan. Jag är ändå imponerad av alla detaljer de har lagt in i spelet. Alltså det är någon som har fått sitta och skriva allt detta. 92-94 stod det där, kan det vara något? Kanske. Vi sätter på fläkten och tänker. Är något där uppe? Ha! Fireball. Den är god. Riktigt god. Nej, Dagen! Ja. Spritmissbrukare. Nej, det verkar inte finnas någon mer i rätt. Fan. De här är ju öppna. Koden kanske finns i någon av dem. Så jävla retarded alltså. Och ja, men jag är övertygad om att koden finns i det här rummet. Frågan är bara vart. Ja. Kan inte åka upp oss för länge. Vi måste ju. Ja, vidare. Ja. Oj, oj, vad mörkt det var. Stänger in monster, kan bita mig i ryggen. Jag får så jävla obehaglig känsla där. I do not like it. Ah, det är Ellen Page! Nej, det är hon, Sarah Holst. Vem är det? Jag vet inte. Jag har ingen aning. Accident. Don't know. Så där, vad har vi där i? Dad's second book. Ja, okej. Ah, där är han. Pappan är alltså en författare som skriver om JFK. Pappan kanske var han som sköt JFK. I do not think so. Oj. Det stod något där. Jag ska bara kolla här. 0451. Prova. Det lär vara koden. Jag är helt övertygad om det. För det? För att det var en sån mapp. Fyra siffror. Och sen var det såna mappar som var i det skåpet. Vad sa vi? 0451. Nej. Jo. Enkelt. Hans testamente. Nej, men det var ju det. Tror du? Ja.
Ja, det såg väldigt mycket ut som en will. Det var handskriven till och med. Men vem som har väntat, JFK's eller pappans? Pappans, fan. Tror han är död eller? Jag vet inte. Inte omöjligt. Jag hoppas att han lever, men I don't know. Nej, stäng av tvn. En koja, det ligger något där i. Nej. Nej. En klicker. Sluta. Fel spel. Jag försöker tänka att det här inte ska vara jätteläskigt. Men man vet aldrig. Grejen är att om det skulle komma någonting, så skulle man ju bajsa sönder sina byxor. Ja, man har väl inga vapen eller? Nej. Jag kan inte göra någonting. Jag kan ju bara öppna och stänga saker. Pizza. Nej. Ja. Nej. Slicka upp flottet. Jag är sugen. Slicka upp flottet. Finns ingen funktion för det. Kanske kommer i expansionen. Slicka upp flottknappen. Lick. Pizza. Fett. Vatten. Pizza. Ja. Åh, pizza. Jag käkade faktiskt pizza igår. Just to check it. Hang out and play Street Fighter at the 7-Eleven. Oh! Oh! Pop culture reference. Chicka wow. Vart är videon som var under TV:n där? Den var borta. Oh nej, Poltergeist and Haunting. Hauntings. Hauntings. Kolla videon borta. Videon är borta. Ten. Oh. Ten. Det är gulligt. Bra stavning där. Ja. Som sagt, det verkar onekligen vara väldigt, väldigt mycket... Vad ska man säga? Saker att läsa. Oh! Spela upp. Nej. Åh nej, det är sån här djävulsmusik. Ursäkta, Jocke, du lyssnar på sån här musik? Nej, det är sånt som ungdomarna lyssnar på. Vi går vidare in i detta mörka, mörka hus. Coupons. Woo! Save 25 cents. In the 99 cent store. Vi hade väl något liknande, eller har något liknande i Sverige? Lidl. Hette det inte typ 10 eller något liknande? Jo. Det hette det. Jag vet precis vilken affär du menar. Jag tror jag har köpt något där ibland. Jag vet inte om det finns kvar längre. Jag brukade köpa Digimon-kort. Digimon? Du har ingen självrespekt som barn, eller? Jo då, absolut. Jag kollade på Pokémon också. Det är en femma. Åh! Får se, Daniel Gren. Scratcha lite. Wow! Digimon! Shame on the god. Åh nej, är det Aretha Franklin? Det här är musik som du hör i Rapture. Take to the bottle. Hon är väl ändå minderårig. De har valt att inte ge ut pappans bok alltså. Då har han säkert skjutit eller hängt sig själv i skogen. Okej. Nej, han fick inte släppa sin bok, stod det. Jag stänger av det så man inte kommer tillbaka till det rummet sen och hör musik här inifrån, för det är läskigt och man har glömt att man satt på det. Men ska du inte typ gå ut i skogen då och leta? Tänd! Vågar inte gå ut i det där rummet ens. Okej. Jag kan inte läsa sånt där med farmor och hans stil. Det är det var viktigt. Your next door neighbor is kind of like your default friend.
And Daniel only got weirder over the years. So moving away has been a good excuse to, like, not see him anymore. But he did always have the good Nintendo games. Maybe I'll give him a call. Åh gud, det där är min egen barndom. Jag brukade umgås med en granne bara för att han hade Super Nintendo. Det där gjorde vi väl allihopa? I guess so. Mm. Jag brukade gå in hos honom när ingen var hemma och spela på hans Nintendo. Och onanera i hans säng. Mm. Nej, det har jag inte gjort. Hallå! Alltså, vad är det för mycket Street Fighter-referenser? Oj! So you know what they say about the best light plans of mice and men? Yeah, turns out it applies to Street Fighter 2. Lyssna bara. To walk into the 7-Eleven and ask for a turn, but all that practice at home did not exactly translate in the wild. The ethic. So after I was finished getting my butt kicked, I followed them outside while they smoked. And that was when she asked me if I was that psycho house girl. But then she said she's always really wanted to see the psycho house. Her name is Lonnie. She's coming over tomorrow. Mm. Mm. Intressant. Ja, det är långt där spelet är. Ingenting händer, det är det som är så jävla jobbigt. Ja. Hur stort är det här jävla huset dessutom? Ganska stort tror jag. To basement. Mm. Vill man gå ner där? No. Och sen så var det ju Eric också. Nej. Jo, det har varit flera ledtrådar som har pekat till vinden. Ja, alltså, jag ska gå och spela Viva Pinata eller Robot Unicorn Attacks eller något rosa spel efter det här. Board game. Ooh. Over the Alps. Ja, det har jag inte kört. Over the Alps and far over. You will return one day. Vem skriver så jävla många brev och bara lämnar dem på random ställen i huset? Vad är det för en psykofamilj? Det kanske inte familjen, kanske huset som skriver dem. The Psycho House. Sluta. Men nu ska vi då vara helt korrekta. Är det det här huset som är Psycho House, eller var det förra hemmet som de bodde i? Det vet vi inte än, men jag tror att det är detta, för att det är den, jag tror att det är den adressen, va? Jag tror också det är detta, absolut. Jag vill inte veta. Fan. Tur att vi inte spelar in det på natten. Mm. Janice Greenbrier. Så mamman är också någon slags utav writer, fast för tidningar. Någon editor typ, kind of. Jag kan förklara hur mor och far träffades. Ja. De träffades när de var på en sån här avvändningsmöte för folk som har mördat sina familjemedlemmar. Bruce Pendleton. Vad fan, då tänker jag på Silent Hill. Senaste Silent Hill hette huvudkaraktären Pendleton. Aj då. Undrar om det är en referens. Hoppas inte det. Hoppas inte att det är en Silent Hill-referens. Ah. It's weird hanging out with girls. Daniel was around ever since I was little, and other girls? I don't know. Being around Lonnie is like instantly just right. I gave her the grand Psycho House tour and took my revenge on Super Nintendo. And it was like, I don't know. I finally found someone I feel normal around. I drove her home and she gave me this tape and said, "You have got to listen to this." I haven't stopped playing it since. Brettmobile är alltså ett band som lilla sidan gillar. Mm. Oh, där kommer det vara så här lesbisk outing story, tror ni? Kolla, såg ni tvn där eller? Va? Vänta, jag ska bara tända först. Ja, det här rummet är ju jätteläskigt. Så här snedtaksrum blir automatiskt läskigt. Kolla, där. Finns ingen video eller tv-spel där heller. Varför är alla tv-spel och videoapparater borta från tv-apparaterna? Don't know. Awesome! Inputsen till Chun-Li. Jag gillar att de har skrivit Fireball istället för Hadoken. Det är inte okej. Chun-Li har väl inte Hadoken? Jo, horre.
Skoja inte. Hon har en mesig jävla haroken. Jag trodde hon bara sysslar med sparkar. Nej, fly bird och kick och haroken. Coolt. Yeah, fuck you too. Nu tänker jag på Scott Pilgrim vs. World. We are the sex, we are the sex bombs. 1, 2, 3, 4. Vad är det här för jävla inofficiella Super Nintendo spel? Aldrig talas om. Kan du inte gå in i garderoben? Nej, jag tror man ska gå ut i garderoben. Nej, jag skojar bara. I love lamp. I love lamp. I just love love. Ja, Weezer. Eddie Vedder. Honom gillar vi. Society. A crazy breed. Nej, en kombination till. Jag gillar att de har en så här, I want to believe poster på vägen där också. Mm. Star Trek. Eller vad fan det är. Ursäkta, X-Files. Eller X-Files, sorry. I have no idea about this nerdy stuff. Star Trek, sa du det? Ja, men jag kan inget sånt. Jag är hip. Men 100% är en dagbok. Give it a rest. Ska vi ge oss här för stund? Ska vi skita det här och spela något annat? Ja, vi kanske ska göra det. Ja. Gun Home, ett jävligt välgjort spel ute på Steam Greenlight, tror jag. Nu för typ 80 kronor eller något sånt där. Ja. Jag rekommenderar att köpa det. Hej.